Herregud, börjar vi med den här sändningen och säga välkommen till morgonpasset till Petri, David, Kod, Johanna och Hanna Lady Throws Dregeling i face. Det var inte meningen. Nej, det var inte meningen. Men du kastade ändå tandkräm i ansiktet på mig. Ja. Det gjorde du. Det var inte meningen, men det var ändå det som hände. Jag skulle göra så här, kör, och så drog jag tandborsten mot, som jag precis tagit ur min mun. Ja. Och då så skvätter det väl antagligen. Ja, en hel del. Ja. Gjorde det, men det är lite kroppsvätskor och hygien. Dude, what? Men för jag använder har ett helt vapen. Nej, ja, du använder din tandborste, du tog på Kodjos hand. Men ja, och nu håller jag fram tejprullen demonstrativt. Mm, som om det vore ett bra skydd. Ja, men det är faktiskt det. Nu håller jag fram tejprullen demonstrativt. Ja, det är med, man, nej! Jag måste få chans att ställa in lite inställningar på datorn innan du tejpar mig. Ja, man märker att det är inte alla som har sovit så som de ska i natt. Vad menar du? Alltså, både jag och Hanna har haft lite sådär. Jag somnade 7, då vaknade Hanna igår kväll. Ah. Och sen så vaknade jag vid 3 i natt. Åh oh, nej. Gjorde du? Ja. Har du varit uppe sen 3? Ja. Nej. Oh, det är inget roligt. Det är inget. Nej, det är inget roligt alls, men hur ska den här dagen gå vidare? Vet inte, men det kan vi ju fråga Simon. Har vi dig, Simon, snyggt, med oss på morgon? God morgon. Var är det Simon? Fan, vad ni gnäller. Ja, men du då? Har du några glada nyheter eller? Nej, jag tänkte väl. Boom! Ja, får vi se ifall du kan dra upp den här stämningen, Simon. Mm, det blir svårt att dra upp den här stämningen, för vi börjar med Sveriges militära planer. Okej. Okay. För det är nämligen så att Sverige har planer på att skicka militärer till Mali i nordvästra Afrika. Det är Ekot som har fått uppgifter om det här, och i så fall så handlar det om upp till 200 svenska soldater som ska syssla med spaning i Mali. Det tar lång tid för de som fått uppehållstillstånd i Sverige att komma ut hos kommunerna och få en bostad. Enligt Migrationsverket så har fler än 2000 personer väntat i över ett halvår och 600 har väntat i mer än ett år. Och då är det svårt att till exempel komma ut på arbetsmarknaden. Mer än 2/3 av européerna laddar ner film på nätet utan att betala. Det här enligt en undersökning från EU-kommissionen. Resultaten visar också att 55% streamar filmer via till exempel datorn och mobilen. Mer om det här under morgonen. Är det rätt eller fel att låta homosexuella adoptera barn? Den där frågan skulle flera gymnasieklasser i Sollefteå skriva debatttexter om på engelska lektionerna. Homosexuella har ju haft rätt att adoptera barn i Sverige mer än 10 år nu. Och efter att en elev reagerat på det här och sagt att det här debattämnet går emot allas lika värde, så har rektorn tagit bort det. Andra nyheter den här morgonen. Varannan förälder som har överviktiga barn tror att barnet egentligen har en helt normal vikt. Och nästan hälften av alla svenskar har ingen aning om att deras sparpengar är skyddade. Nyheter, det får du av mig varje halvtimme från och med nu. God morgon. Ja, då du lovar det, Simon. Får vi se ifall du är med oss varje halvtimme som du har sagt nu i Riksradio. Men vi kör vidare med morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik. Jubel med Klingon i morgonpasset i P3 med David, Kodjo och Hanna i studion idag. Och det har varit lite ja, det började lite hätskt med att Hanna kastade tandkräm på folk i studion. Jag vet inte riktigt om det var någon ny härskarteknik som du testade på. Det är något helt nytt som jag ska jobba med den här veckan. Men du borstar tänderna här. Du skiter i allt när du är hemma. Ja. Nästa steg är att du lägger kläderna här ihopvikta också. Att du bakar hit underkläder och klär på dig här också. Inte. Det skulle du gilla. Ja, det skulle jag. Ja, det skulle du. Men det tror jag att alla skulle gilla här. Det tror jag inte att alla skulle göra. Men, nej, men jag vet inte, jag var lite stressad i morse och så bara, men det är tycker ändå mysigt att komma hit. Det blir som ett andra hem. Ja, det man är det. Står här och borstar och, vad är det med dig? Nej, jag tycker det är kul att du tycker att det är som ett andra hem. Tycker du det? Du kan borsta tänderna och kasta tandkräm på folk och lägga dina snus vart du känner för och röka inomhus och. Jag undrar om SR gillar att du ser det här som ett andra hem. Nej, okej. Okay. Om du blev av med ditt första, skulle du flytta in här då, eller?
Ja. Nej, det skulle du inte. Du får man inte. Tror jag skulle flytta in hos dig, David. Ja. Till att börja med. Kolla, undersöka de möjligheterna. Du är så välkommen så. Ja, men då behöver jag inte. Kodjo, du har ju varit borta så länge nu. Japp. Ja, just det, du var ju här igår också. Jag var här igår, men då drog jag en Panathos-referens och alltihopa. Alltså, man har ju missat alla de roliga grejerna jag skämtade om. Det är ju varit, Vadå? För att det har varit så mycket som har hänt då. Nej, inte, det var som, för en gångs skull, jag tror jag sa det här igår också. För en gångs skull så är man borta och så kommer man hem och så får vad har hänt? Och då bara, nu ska du få höra. Och bara, nej. Oh, jo. Och så händer den här grejen, och nej. Och så händer den här grejen, och nej, lägg av. Alltså så här. Ja. Och det händer ju aldrig annars. Alltså så här, man kan åka till fan mycket. Tänk på Panathos-grejen, namnskylts-grejen. Ja, namnskylts-grejen med Panathos. Men överhuvudtaget på den här grejen av att åka utomlands och förvänta sig att hela världen har förändrats medan man har varit borta. Och det gör aldrig det, förutom den här sista resan som jag var på. Och då hände allting. Då hände allt på en gång. Ja. Skandal, boom, skandal, boom, skandal, boom! Man bara, shit, va? Ja, men det kanske var bra i och för sig. Och vad händer nu? Ingenting. Tänk om du hade varit här, så hade du uttalat dig i någon fråga här som du inte kunde stå för sen. Ja, nej, men det är ju det. Jag känner ju nu när jag har reflekterat över det precis ungefär samtidigt som jag säger det, så kan ju, man ju lätt dra slutsatsen. När jag inte är i landet, då är det inte lugnt. Nej, okej. Okay. Alltså, det är väl en rimlig slutsats att dra. Vart har du varit då? Jag har varit i Bryssel. Vad skrattar du åt? Vart har du varit då? Ja, jag har bara mig så. Nej, men jag vart, var det i Bryssel då? Var det mycket öl? Var det vår? Det var väl, ja, det var inte riktigt vårigt. Det var rätt grått. En dag så sken solen, men jag jobbade från 6 till 6 vissa dagar. Oh, för att vara dig så är det liksom det är en normal arbetsdag för alla andra. Ja, exakt. Men nej men det var väl intressant. Alltså det var intressant / lamt på sitt sätt. Mm-hmm. Jag tänkte mig att parlamentet skulle se jävligt mycket fetare ut, alltså. Och det gjorde det inte. Okej. Okay. Och hur var det då? Som en byggnad. Mycket furufaner eller? Nej, jag kollade på Mannequin Peace. Nej, var ju Mannequin Peace. Jävla kultursnopp. Var och kolla på Mannequin Peace. Mannequin Peace, den här lilla killen som står och kissar. Jag gick förbi honom. Ja. Eller nej, jag såg honom på flygplatsen förresten. Va? Det är väl inte den lilla killen, för vi hade honom. Det är väl en staty, det är väl inte någon som springer runt. Nej, nej. Jag stod bakom honom i flygplatskön faktiskt för att checka in. Stod han och kissade, det var skit. Är det du som är, vad puls? Ja, det är han. Ja, där finns jag. Mr. Puls! I Shabby, man är för puls! Nej, men där precis där han står så ligger det ju, det är väl på nu minns inte jag jätteväl, men är det inte på baksidan av ett så här fantastiskt torg? Det kanske det är. Gammalt, liksom fint. Place de Luxembourg. Ja, det kan det ha varit. Jag vet inte, jag sa bara det enda torget som jag kom på som fanns i Bryssel. Sergels torg. Ja, nej, då är det Place de Luxembourg, tror jag. Men jag tror, står inte bakom där och precis bredvid så ligger det ett litet fik där man kan äta jättegoda belgiska våfflor. Mm-hmm. If you say so. Alltså jag har inte sett någon av det här. Den direkta referensen jag tog när jag såg en kopia på statyn på flygplatsen, för jag antar att han inte hänger på flygplatsen. Nej. Ja, var att när jag var liten så hade mina föräldrar en en fontän med honom på där han står och kissar. Ja, fast man ska hälla sprit i den. Så han står och kissar ut typ whisky eller det vad fan låter, du vill. Det låter som det coolaste jag någonsin hört. Och det var det för en 8-åring. Så att jag brukade ju hälla så här, egentligen, jag tror den gick sönder när den nalkades saft. När den var då? När den nalkades saft i fontänen. Ja. Socker och sånt som sleter till sig. Men vad äckligt. Ja, det var dumt att min brorsa gjorde det. Officiellt. Det var han som gjorde det officiellt. Så var det ju dumt att han gjorde det. Det var han som fick skiten. Jag ska berätta om en gång när jag bodde i Göteborg. Mm-hmm. Jag hade inte en Mannequin Peace-spritlåda, tyvärr. Fontän. Ja, precis. Jag hade inte en Mannequin Peace-fontän. Jag hade en annan slags fontän. Mm. En sån här lite 50-60-tal som står på 4 ben eller 3. Och så är det som en... Vad för något? En fontän. Som står på 4 ben. En fontän som man kan ha i lägenheten. Mm. Så stoppar man in, trycker in det i kontakten och så kommer det vatten. Och så finns det lite, det var så här, jag tror, jag kan visa det, men det är så här lite mosaik runt, lite 50-tal, jättefin. Ja, och så är jag skitkär då i en kille som heter Tom, som jag sen var ihop med jättemycket fram och tillbaka, hit och dit. Han heter ju någonting annat egentligen. Ja, precis. Safe. Men han var en sån liten jävel alltså. Nej. När jag vände ryggen till
i 2 sekunder. Jag höll väl på att steka upp någonting som jag skulle bjuda dem på. Okej. <Okay. Vad obehagligt det lät, som att det var handbollskrattet. Stekte upp en hjärna. Att jag vet, ja, det var en komplicerad tid i våra liv. Uh-huh. Men då hällde han diskmedel i min fontän. Varför då? För att han är en liten jävel. Han älskar att jävlas. Ja, men det, var, det är ju det värsta man kan göra mot en fontän. Det kommer jag ihåg i Uppsala också, att det var folk som hällde ut med hela sån här 1,5 liters drygt disktvätt, handtvättmedel, diskmedel. Och sen så var det ju liksom hela gågatan fylld av skum efter det. Det var ju kul. Det, är kul. Det var lite koss över det. Ja. Det. Men inte när det liksom är i lägenheten. Nej. Det är den där 50-tals, det här liksom jätte, ganska fina... Fiskfjällsparkett och grejer. Nej, det var det nog inte, för jag... Det är den enda referensen jag kunde komma på. Ja, fiskfjäll känner jag. Men det blir det löddra utav... utav satan. Ja, jag vet. Och sen som de här, men jag kan känna in de här, men jag vet inte vilken du menar. Det känns som en lite lyxigare variant av sån här elfontän hemma. Mm. För att det var ju populärt ett tag när de sålde såna. Det var inte så dyrt med såna elgrejer, men det kändes lite tacky. Det var då en sån hemma. Men alltså nu skulle det vara, alltså jag kan tänka mig att det, nu typ som sitter en lavalampa. Men nu finns det men nu finns det en hipster som har vaknat upp och bara tillbaka. Shit. Lavalampa och alltså elfontän. Måste ha det hemma. Men lavalampa kom väl tillbaka? Hade inte det ett uppsving? Jag vet inte. Jag tror det. Alltså, jag den är väl inte ens när den var aktuell. Var den verkligen aktuell? Jag vet inte. Det har alltid varit lite halvt alternativ. Jag kommer ihåg att min kompis Metti /Sirus, som man kallar sig, eller Sirus om man ska uttala rätt. Han hade en lavalampa röd, modell röd hemma, typ när vi växte upp, som man var såhär. Ja, den står ju där. Ja. Alltså det känns som en sån här inredningsdetalj som den bara följde med. Ja, jag vet. Men jag kommer ihåg när vi tröttnade på våra lavlampa, då tog morfar, då gav vi den till morfar och han tyckte, men gud, vad är det här? Herregud! Och sen så åkte den fram liksom på finaste stället. Då. Men morfar, det var inte riktigt där. Vad är det här? För helvete! Luna med och av Bombay Bicycle Club i morgonpasset i P3. Det är dags för... Ja, vi kör igång direkt. Det är ju dags för det här. Då. Det är dags för önskelåter. Vi har med oss Måns på telefon. Hallå Måns! Tjena Mars! God tjena! Hej! Hej! Hey. Vi är lite osynkade här Måns, men det gör ingenting. Du, vart håller du hus? Du är inte i Sverige i alla fall, har jag förstått. Jo, nu är jag i Sverige. Vart har du varit? Jag har varit i Filippinerna i 4 månader. Åh! Vad kul för dig! Vad kul! Jättekul. Berätta! Jag har varit där och dykt i 4 månader. Nej! Jo. Fan, vad kul för dig! Vad kul! I 4 månader, vad så kul! Är det. Yes. Det är ju aslänge. Ja, det är jättelänge. Jag kom dit i oktober. Och sen så hade vi en fin tyfon. Ja, just det. Det var inte så kul för dig. Det var inte där jag var. Nej, aha, okay. Gick norr om oss. Mm. Så det var lugnt. Men sen så har jag varit där och dykt. Men vadå, är du särtad sen tidigare eller särtar du dig där? Jag är särtad sen tidigare, men nu så är jag särtad divemaster också. Är det sant? Då kan jag gå ut och dyka med dig. Absolut. Vad är du då, Kojo? Jag är den lägsta graden utav dykare det finns. Är du bara open water? Ja, exakt. Exakt så. Men han är i alla fall ett plastkort som man springer runt och skryter med. Ja. Ja, men det är allt som man behöver kunna ju. Ja, men... Varför får inte jag dyka? Men det får. Det är inte olagligt. Men det är farligt om man inte vet hur man... Nej, men jag har diabetes och då får man inte... För jag vet när jag och min kompis var på Cypern. Så kom det en jättesnygg dykarkille och bara, hello girls, we'll take a course. Vi bara, woohoo! Do we? Och sen så, men då fick bara min kompis Lina följa med honom ut för att jag hade diabetes. Oj, det var inte så att han var intresserad av din kompis. Men det kan du ju få klärat av en läkare. Tada! Dykardrömmen är din. Om en läkare säger att det är okej så är det grönt. Okej. Okay. Och då kan du bli en skubarro. Jaha, okej, det är så lätt alltså. Ja, men då får vi ju och Hanna fixa det. Men vad var det största du såg då? Oj, det största. Det finns inte så mycket, eller det finns valhaj, men jag missade dem tyvärr. Åh, det är min dröm att se en sån. Jag såg en del sköldpaddor såg hela tiden. Mm. Några små reef sharks. Mm-hmm. Det var väl det största. Finns det någon sån här big five som man vill ha åt där när man dyker i
Filippinerna? Filippinerna vet jag inte, men generellt sett, jag skulle säga manta, valhaj, hampaj. En massa hajar, jag gillar hajar. Ja. Men alltså såhär, första gången jag såg en haj, det var när jag var och dök på Hawaii. Och då kissade jag på mig. Känner du igen den reaktionen? Alltså jag kissar ju på mig under vattnet, så det är ju inte som att det är ingenting du hade behövt erkänna nu. Nej, men vad fan. Men så länge man har våtdräkt så är det ju lugnt. Exakt, men jag undrar, känner du igen den reaktionen? Ja, lite. Men det är det som är kul. Men vadå, det är väl bättre om man inte har våtdräkt? Så man behöver inte kissa ner våtdräkten. Ja, nej, det är sant. Men det är värst i torrdräkt. För då stannar det kvar, va? Ja. Vad obehagligt. Jag visste inte ens att det fanns något sånt. Men Måns, vet du, vad är det som... Har du någon tjej här hemma som har längtat efter dig då, eller? Jag har ju det. Hur får man dra iväg 4 månader då? Eller hur gör man då? Berätta. Ja, det är, man planerar länge och väl. Mm. Och sen så åker man bara. Utan att de vet något. Men ska hon... Nej, ska... man kommer överens. Men ska hon... Är hon också särtad? Inte än, men det är hon nu. Ja. Vad har hon gjort där medan du har varit borta? Hon har pluggat i Göteborg. Så jag ska flytta ner från Stockholm till Göteborg nu om 2 veckor. Ska vi bli sambos. Var det härligt. Har du varit in i göteborgska? Ja. Görbrå, Göttmos, Avenyn. Och sen är du safe. Det är bara de 3 fraserna. De används typ mest perfekt i göteborgskan. Nu ser jag att våran webmaster Kristoffer, han sitter och nickar. Ja, och känner sig lite förlämpad. Nej. Nej, men vet du, vad kul, är det därför du önskar den här låten? Är den till henne då, eller? För att hon har varit duktig, höll jag på att säga. Nej, men hon har varit snäll och låter dig åka iväg. Hon har varit grym. Hon har varit grym och stark och snäll, som vanligt. Och vad vill du säga till henne då? Att jag älskar dig, Sofie. Du är jävla bäst. Vad ska hon få höra för låta? Hon ska få höra Wessex Boy med Frank Turner. All right. Wow, inte bara dykare utan romantiker. Jag tror du har simmat rakt in i hennes hjärta. Och våra med. Boom, snyggt. Kissa bara inte direkt. Men du kan fråga vad hon hette igen. Ja, vad hette hon? Sofie, men du sa ju det. Du sa Sofie, jag älskar dig Sofie. Så att vi glömde inte, du förekom oss. Ja, jag vet. Ja, men då lyssnar vi på den här Wessex Boy med Frank Turner som är till Sofie i Göteborg. Och så snart så kommer din älskade ner och joinar om 2 veckor. Ja, vad bra. Det är roligt om hon hade hunnit träffat någon nu, sista veckan nu när du kommer. Någon annan. Nej, skoja bara. Jag menar, lycka till! Ja, lycka till! Vad snäll du är, Hanna. Ja, fan, förlåt. Ha det bra, Mås. Hejdå! Hejdå! Ja, det där var alltså Wessex Boy. Jag får inte reda på där. Wessex Boy med Frank Turner och The Sleeping Souls som var önskad av Måns. Till Dive Master. Monster Dive Master. Dive Master. Så ska flytta till Göteborg till sin tjej Sofie. Uh-huh. Så var det. Är det någon rolig dykning på Sveriges framsida? Västkusten. Det vet jag inte. Du som är särtad kanske vi kan svara på den frågan. Samt som du säger, kära vän. Nej, det är det inte. Nej. Hur gör man då ifall man vill göra som Måns? Jag skulle förslagsvis gå in på... Gud, det är min favoritsajt. Jag älskar den verkligen. Vi får ju inte säga sådana saker egentligen. Men jag kan säga den här sajten, den är bra. Det finns inga andra bättre alternativ. Jag skojar bara, det kanske gör det. Ja. Sverigesradio.se, klickar vidare till P3. Okay. Gå in på morgonpasset. Kan vara den bästa fliken som finns på hela P3s register utav flikar. All right. Jag lägger ingen värdering i det. Okay. Sen in på önska en låt. Gör det, för det är den finaste gåvan du kan ge till någon. Tänk bara på Sofie nu, hon är skitglad. Tystnad är en fin gåva. Okay. I don't wanna be Hero med Family of the Year här i morgonpasset P3. Och det är ju som sagt alltid dags för det här vid den här tiden. Vi har ju Simon med oss som vill ställa oss en fråga, har jag hört. Jag tänkte ha glosförhör med er. 12! 9! Nej, inte den typen av glosa. Vi kör svenska kunskaper här. Insättningsgaranti, vad är det för något? Det är när man garanterar att kommer sätta in något. Nej, men det handlar om bankkonton. Ja... Jag skulle säga att du är typ så här 10% på rätt. Ja, då. Jag sa ju att det var en garanti för att man skulle sätta in något. Nej, det är fel. Kodjo får guldstjärnan, ni andra får underkänt. Losers! What? Han har inte svarat. Utbildningen gav cash. Hanna är vis som tiger istället för att komma ut sig. Ja, men få höra vad det är då. Ja, det ska ni få höra. Nästan hälften av alla svenskar har faktiskt ingen aning. Och det ska jag därför klargöra nu i P3 Nyheter klockan 7. Hurra!
Men vi börjar med att Sverige kan komma och skicka militärstyrkor till Mali. Vår reporter Hugo Renius berättar mer. Det handlar om upp till 200 svenska soldater som kan skickas till Mali i nordvästra Afrika. Enligt Ekot har regeringen bett Försvarsmakten att förbereda en styrka som ska syssla med spaning med flygplan och signalspaning för att kunna ge FN-styrkan information från marken. Det har varit oroligt i Mali sedan islamister tog kontroll över delar av landet 2012. Efter det har franska trupper gått in för att lugna läget och nu ska även en FN-ledd styrka skickas. Sverige har diskuterat vad nästa internationella insats ska göras sedan det i höstas blev klart att större delen av svenska militärstyrkan i Afghanistan tas hem i sommar, rapporterar Ekot. Och vi fortsätter utrikes. En person har dödats och fler än 70 skadats i ett upplopp i Australiens läger för asylsökande i Papua Nya Guinea. Det här var andra natten i rad med oroligheter i lägret. Och så till Thailand och huvudstaden Bangkok. Där har 3 poliser skadats i nya bråk, det rapporterar nyhetsbyrån Reuters. Tidigt i morse så började polisen riva blockader vid regeringsbyggnader och de grep då minst 10 demonstranter som protesterar mot regeringen. Mer än 2/3 av européerna laddar ner film utan att betala. Så här enligt en undersökning från EU-kommissionen. Många tycker att biobesök och DVD-filmer är för dyra och därför väljer de att istället ladda ner film utan att betala. En undersökning från EU-kommissionen visar att 7 av 10 gör det. Hej, jag heter Anna Särner och jag är vd för Svenska Filminstitutet. Vi förlorar ju också pengar eftersom vi får ju pengar till att göra ny film genom att folk köper biobiljetter. Och det är klart, har man sett en film på nätet redan så är man ju mindre benägen att sen gå och betala för en biobiljett. Och då får vi mindre pengar till ny film. No, I am your father. EU-studien där 5000 har svarat visar också att 55% streamar filmer via bland annat datorn och mobilen. Berättade reporter Priscilla Haddad. Och så ska det handla om insättningsgaranti. Något som många inte har koll på. Jag har hört ordet men jag vet inte vad det betyder. Om du får chansa då? Nej, jag chansar inte. Du framstår bara som dum. Ja, nästan hälften av alla svenskar vet inte att det finns en insättningsgaranti som alltså gör att pengar som du har satt in på banken är skyddade om banken skulle gå i konkurs. Och det är framförallt unga som har dålig koll på det här. Det visar en ny undersökning från Riksgälden där Daniel Barry jobbar med konsumentskydd. Ja, om du sätter in pengarna till inlåningsföretag som inte är skyddade utav insättningsgarantin, då förlorar du dina pengar vid konkursen. Men sätter du in pengarna hos ett företag som är skyddat, då betalar vi ut pengarna inom 20 arbetsdagar till dig. En titt på vädret också. Idag får mellersta och norra Götaland snö och regn, medan de södra delarna får mulet men uppehåll. I Svealand och sydligaste Norrland mest sol idag. I mellersta och norra Norrland däremot moln och en del snö. Från 5 plus grader i söder till 5 minus i norra Lappland. Tack så mycket Simon, vi kör vidare med det här. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.